Regeringen vill utvidga extratjänster till att omfatta trosamfund. Är det en bra idé? Jag är ju inte jätteförtjust i extratjänster som idé, men om de nu finns så tycker jag absolut att det är fler arbetsgivare och arbetsplatser där de ska få finnas. Vilken roll tycker du att den ideella sektorn, bland annat kyrkan ingår, ska spela för att motverka långtidsarbetslöshet? Vi vet ju att den ideella sektorn är ofta väldigt duktig på att möta människor som kanske är i kris eller har stått utanför under en lång tid. Därför tycker jag att de ska fortsätta spela en stor roll. Det är få personer som kan möta just den här. Det kan handla om människor med social fobi. Det kan handla om människor som har varit långtidsarbetslösa under väldigt lång tid och behöver uppmuntras, de behöver rustas. Och då är det inte alltid en arbetsgivare, en vanlig arbetsgivare, som gör det bäst. Du sa ju på seminariet att politiken får inte släppa taget om de svagaste, och då syftar du på de långtidsarbetslösa. Vad är det som ni kan göra med för att hjälpa dem? Ganska mycket tycker jag. Se till nu att man får riktiga insatser, att man har någonstans att gå, vara med och bidra. Man har en ersättning, man vill också vara med och bidra. Det kan handla om praktikplatser, det kan handla om en plats i civilsamhället. Det kan handla om en utbildning och så vidare. Fas 3 istället för extratjänster? Alltså jag förstår att det har funnits kritik mot fas 3 och den skulle ha behövt utvecklas. Men det stora sveket tycker jag är att man snabbt, prestigefyllt, la ner fas 3. Det är väldigt få kvar. Men man fyller inte med någonting annat. Det är ett svek mot de här människorna. Man måste se till att man har andra insatser så att man inte bara blir lämnad hemma. Tack så mycket.